Hej och välkommen till Öparts garage. Idag ska vi göra en kombinationsvideo där vi ska styva upp lite i framänden på den här V70 från 2005. Och det vi helt enkelt ska göra är att vi ska byta ut motorbussningen här, eller motorfästet, den här lilla gummikudden ska vi byta ut till en polyuretan. Vi ska även byta ut de här bussningarna till staget som går över här, som styvar upp, och sen kommer vi även att montera vårat fjäderbenstag då, som går mellan fjäderbenstornen. Ja, och varför byter man ut det här då? Ja, det är ju för att minska momentet som motorn kan röra sig i när man till exempel gasar. Den här är lite trimmad, så därav vill vi ha lite mindre då, att man tappar mindre hästkrafter då när man gasar iväg eller kör på. Det som man också ska tänka på då, i och med att den här blir mer i och med att det blir stummare bussningar, så blir det ju också lite mer vibrationer. Så det får man ju tänka på och ha i åtanke. Men vi ska i alla fall börja med att lossa på motorfästet här. På den här bulten som går igenom. Och sen ska vi även lossa då på hela staget då som går över. Då har vi en 18 mm på båda sidor här. Är man lite uppmärksam då så ser man att det sitter en liten plastplugg på utsidan av den här. Så att då kan man ju ta och plocka bort den. Så den inte ramlar ner i motorutrymme. Se sådär. Kan vi spara den till det till sen. Och sen ska vi lossa på bultarna som håller hela det här staget nu då. Kan vi släppa på de här då. Det är 2 stycken bultar på varsin sida. På 13 mm. Då kan vi lyfta upp hela det här staget här då. Och för att få bort den här då, så är det bara att peta och dra åt ena hållet. Jag tänkte att vi kan få in en mejsel här. Vi tar den sen. Så här då har vi petat ut den, och den sitter ju mot klackar då på varsin sida, så det är lite krångel då. Och få ut den här. Men nu ska vi ta och sätta dit den nya. Och det som är bra att veta om de här motorbussningarna då, det är att det finns 2 olika. Det är en som man kallar för rund bussning. Och det är ju då den här. Den finns ju även den i polyuretan. Då får man med hela, eller ett nytt sånt här fäste då. Och så själva bussningen här då som är rund. Som man delar på och sätter från varsin sida. Men här har vi den fyrkantiga bussningen på den här bilen. Det är väl främst de nyare som har, tror jag, facelift och framåt. Så då har man ju den här fyrkantiga då. Det säljs ju det i ett kit här. Man har
Dels en stålhylsan och 2 delar då som sätts ihop. Den här kan du ju bara sätta på ett sätt och det är bara ett hål du får. Ett sätt du får hålet att matcha upp på. Och ska in med den här stålhylsan då igenom. Och fettet man får med här då, det är ju som du har i hålet här. För att den här ska vara lätt att pressa igenom. Den här går ju väldigt lätt ändå, så att det är ingenting jag kommer inte använda det. Men då går vi tillbaka till bilen, så ska vi sätta ihop de här och i med hylsan. Och de här, de går ju också bara att sätta åt ett håll. Vi ser den här är lite grövre än vad den där är. Så de går bara inåt på en sida där. Och så den här då från det här hållet. Så där. Och så i med stålhylsan i mitten här. Så där sitter den. Så kommer ju själva staget här då kommer att sitta och pressa ihop det här så att det inte kommer någonstans. Det som är bra att tänka på innan man lossar de här, det är att de är oliksidiga, eller vad man ska säga. De är inte lika på båda sidor. Som ni ser har den här ovala spår, medan den på den här sidan då har runda hål. Och så är det ju i kittet också man köper då. Så att de hamnar på rätt ställe. Och här underlättar det ju något om man har luftverktyg. Det har jag, men jag gillar ju att göra saker svårare för mig än vad de egentligen ska vara. Se om det här går ens. Det gick alldeles utmärkt. Det gick ju det där då. Det är väl många som inte har tryckluft hemma. Så. Ta ut den där gamla. Det ser inte ut som att den var så dålig. Men nu gäller det att sätta tillbaka rätt bössning här. Eller sätta hit rätt bössning. De här är ju hårdare då. Eller stöm skulle jag säga. Och som ni ser då så är de olika. En med ovalt hål och en med runt. Runda hålet ska vara neråt. Så kan man säga. Lugnar vi oss med att dra den här för kung och fosterland. Den här ska vi dra med moment sen så att det hamnar i rätt spänn. Men så vi fortfarande kan justera in den här till hålen i bilen då. Så kan vi justera dem. Och då kan vi sätta tillbaka det här helt enkelt på bilen. Så där. Då kan vi sätta tillbaka det här. Tillbaka med den bara så att den sitter där. Med de här, då kan vi justera in dem så att de sitter. Eller så att det går att sätta tillbaka skruvarna här då. Jag vet inte om jag sa det, men det är 17 mm på
den övre i mitten och 18 på muttern underifrån. Och de här ska dras 85 Newton. Hålla emot här under. Nu får jag hålla tvärtom här vänster. Så har vi 85 där, och då kan man även passa på att ta den i motorböstningen, eller den som håller motorböstningen. Den är också, det är samma moment på den 85. Och den var ju 18 på båda. $85 ska de dras, och den andra då för de som håller de här moment, jag vet inte vad de kallas. Jag har glömt bort. I alla fall, ni vet vilka jag menar, de här blå nya som jag satt dit. De ska dra sig 50. Så jag gör så här, vi nollställer den här och sedan drar vi upp till 50. Och momentstag som den här kan ni köpa på verktygsboden. Det kan jag varmt rekommendera, den funkar jättebra. Finns i olika storlekar och olika spann av moment. Så den här går ifrån 40 tror jag upp till 210. Sen är det ganska lagom, och så har vi en lite mindre som tar lite lägre då. Men jag vill även ha förlängarna på den här. Som ni ser så är den här ganska solid nu. För att stärka ytterligare så sätter vi då, eller om man inte gör det här då, så är de här ett bra alternativ då att sätta fjäderbensstaget. Så för att få dit där då så behöver vi lossa på muttrarna här till fjäderbenet. Så. Ska vi på med fjäderbensstaget. Och det här, det går ju bara att sätta på ett sätt. Behöver vi skimsa upp ytterkanten här då. I och med att den är lite välvd, den här fjäderbenstornet. Så vi börjar med 2 brickor, så får vi lägga till fler då sen när vi har lagt på den här och se om det behövs. Och då kan vi släppa lite grann på båda de här skruvarna då. Så att den här blir lite, ja, så de blir lite lös, och vi kan justera den lite då för att få ner den in mot fjäderbenstornet. Ja, jag tror bra. Två brickor blir bra.
Och då ska de här dras 50 Newton. Och glöm inte sen att dra åt den här då. För att ha. Den. Ja men sådär, då har vi styvat upp överdelen av motorutrymmet rejält. Och det här är ju kanske lite overkill med alla 3 grejerna på en bil som man kör dagligen med. Men för någonting som man kanske kör lite rally eller på bana med så är det här väldigt bra. Produkterna i den här videon, de hittar du på vepars.se. Tack för att du tittade. Ha en bra dag.